Imorgon drar det igång då för Sveriges del. Hur är läget i laget, hade du sagt? Alla friska, alla krya och alla är enormt motiverade att gå in i turneringen imorgon mot Japan. Mm. Även Robin Meng tillbaka då alltså. Vad betyder han, hade du sagt, för det svenska laget? Mycket fart, målskytt. Vi får flera folk som driver både på träningar och på matcher, och det är enormt viktigt för oss. Mm. Vad är det med huvudet? Ja, där, ja, det är bra, det är mycket bättre. Men man var lite försiktig här i början. Ja, precis. Hur orolig har du varit att du skulle missa det här, den här turneringen? Nej, man var jätteorolig, det var man. Ja. Speciellt hur man mådde. Man mådde jättedåligt där hemma. Så där. Så att, men nu känns det faktiskt väldigt bra. Ja. Men ja, nu kommer jag att testa på träningen här och se hur det känns. Då, så att, men det känns, jag hade träningen igår, det känns ganska bra. Ja. Konditionen är inte på toppen, men för övrigt så känns det faktiskt bra. Så. Mm. Japan imorgon. Vad är nycklarna för att kunna ta första trean där? Nej, men det är väl att vi fortsätter med det som vi gjorde i Norge, att vi är fysiska på dem. Av det vi har sett då, både på video och på matcher, så är de inte sådär fysiskt, gillar inte när det smäller, och kan vi sätta press på dem och ligga på dem, så tror jag vi har enorma stora chanser att vinna. Annars så, ja, men de som ska göra mål, och sen ska väl framförallt alla, hela laget ska väl komma in i matchandet igen. Det är väl det som det är, och bara gå ut och köra liksom. Pressen, det får ligga på mig, och sen får killarna gå ut och prestera. Det är det som är nycklarna till imorgon.